Och vi välkomnar också nyhetspanelen för sista gången i år. Den här gången ska ju ett händelserikt 2021 summeras. Så är det. Mm. Rosanna, Björn, Dick, hjärtligt välkomna. Vi måste ju avrunda det här året med att prata om pandemin och vaccin är ju på alla släppar. Har du vaccinerat dig eller har du inte? Får du jobba kvar eller får du inte? Vad tycker ni om detta, denna debatt, Rosanna? Ja, alltså det är en svår fråga eftersom vi inte har något vaccinationstvång. Samtidigt som det ju är jätteviktigt för att få stopp på den här pandemin. Alltså den rullar ju bara på. Mm. Så vaccinationen är ju en viktigt instrument för att stoppa det. Så där är ju den balansgången i att arbetsgivare ska ju inte kunna kräva en sån här sak. Och samtidigt så vill vi ändå alla, tror jag, stoppa den här skiten. Vi vill inte. Jag du är satt lite här på... velig här. Jag vet, men för att det är ju det är ändå svårt. Viktiga frågor som det handlar om. Det handlar om vår personliga integritet, någonting som vi håller väldigt högt. Samtidigt som det är det här. Och jag satt här på nyårsdagen och pratade och då var vi så förväntansfulla inför att vaccinet skulle komma och att vi äntligen skulle få stopp på det här. Och nu är vi tillbaka där talen är ganska höga igen när det gäller smittor. Man brukar skoja ibland och säga att det enda verkligt effektiva förutom ett tvång, det vore ju om Systembolaget införde krav på covidpass. Alltså. Ja, det är ett utmärkt förslag. Ja, det är faktiskt det. Ja. Det är inte dumt som låter. Systembolaget har ett uttalat folkhälsoansvar och det här är en folkhälsofråga. Och det är det svenska perspektivet. I övrigt så är ju... måste man ju lyfta blicken här. Alltså nu, vi befinner oss i den här situationen därför att vaccinprogrammet globalt inte har fungerat. Och det gör ju att det blir, södra halvklotet blir drivhus för nya mutationer. Och det är precis det som händer. Mm. Och det var precis det de varnade för också. Exakt. Mm. Men skulle ni vilja se tvång då? Nej, alltså, jag tycker att ju hårdare myndigheter och arbetsgivare agerar, ju hårdare blir också motståndet. Jag tycker man kan se det i Tyskland till exempel. Kommer ju nya signaler här om protester och allt möjligt annat. Och det är ju så att vi har ju en frivillighet när det eller vaccin och vad man ska spruta in i sin egen kropp, så att säga. Och jag tycker man ska respektera det samtidigt som det är just den här vågskålen då, att det är viktigt att mota den här, det här viruset och den här pandemin. Så att det är ju ingen mänsklig rättighet att gå på konsert till exempel. Men jag tror att Björn är inne på en viktig sak ändå. Just det här med hur fördelningen av vaccinet har varit oerhört skevt. Mm. Så att det här borde ju verkligen vara en sak att ta till sig. Liksom. Det var ju, alltså initialt får man väl säga att det fanns en viss girighet nationer emellan. Vi ska ha vår och vi ska ta sprutor först och så. Men nu måste poletterna trillat ner globalt också. Ja, men alltså, alla måste få sprutor. Det finns nästan alltid, om man tittar på hur sjukdomar har hanterats i mänsklighetens historia, en övertro på att ett enda medel ska lösa allting, kallas för magic bullet. Att man tror att bara man får ett vaccin så kommer det här försvinna. Mm. Bara man får det så kommer det försvinna. Det fungerar inte så. Det ser vi nu också med covid-pandemin. Det krävs global jämlikhet. Det är en väldigt viktig sak. Det krävs integration i samhället så att alla människor är, så att säga, känner tillit till myndighet och den information som ges och tar vaccinet. Det finns inte ett enda medel som klarar ut en sån här stor pandemi, utan det krävs en rad olika saker samtidigt. Men nu får man ju fjärde dosen i Israel bland annat. Ja. Och ingen i Afrika till exempel. Det skickades första lasten med anti-covid-piller kom till Israel igår. Mm. Och det ska ju vara då tydligen enligt de israeliska myndigheterna då bättre mot det här nya Omikron. Ja, precis. Och kan man reducera, för det är ju det. Det är ju en pandemi, det är ju grunden en influensavirus. Om man kan dämpa insatserna, och ett piller är ju mindre dramatiskt än en spruta. Ju. Så att om man kan få ner det här ganska snabbt så behöver det inte vara så stor... Alltså jag tycker det ibland blåses upp också väldigt mycket på ett sätt som inte gynnar diskussionen. Men oavsett... Alltså Israel har ju alltid, de har ju legat liksom längst fram, där börjar man nu föra den debatt som om flockimmunitet som man hade i Sverige precis i början av pandemin. Det är ganska intressant. Alltså. Det som Johan Giesecke sa precis i början, som nu är utskrattat och hånat, och så vidare, det talar man nu om i Israel.
ganska intressant. Jag tycker inte man ska skratta åt Johan Giesecke. Nej, men man ska, jag sa inte att man skulle det. Nej, jag vet. Men jag la till det ändå. Bra. Och det blev ju ett jävla liv när din partikompis Björn Söder, han visade en bild när han tog en spruta. Ja, just det. Och han blev då hyllad, men också ja, det är ju den här hånad. Konflikten och, i det svenska samhället. Och det är ju det. Det är ju sån ett ingrepp i den personliga integriteten att ta en spruta eller tvingas ta en spruta. Det är därför det är så viktigt att det är frivilligt samtidigt som man... Men blev du förvånad att Björn Söder la ut en bild med i princip en uppmaning att ta spruta? Ja, det gjorde han ju. Ja. Han gjorde det, precis. Nej, jag kan inte varför han gjorde det just nu. Men frågan var om du blev förvånad eller inte? Förvånad över tidpunkten, ja. Tidpunkt. Vaccinerar sig för sent. Det är ju inte VM i slinger här. Här brukar vi ju svara på frågor. Ja, just det. Ja, okej. Ett icke-svar är också svaret, tror jag. Så är det faktiskt. Ja. Vad ska vi gå vidare med då? Men vi kan berätta att på vår hemsida eller på vår sajt så är det 52 som har sagt ja av våra tittare till ett vaccintvång och 48 nej. Mm. Så att det delar landet, faktiskt. Ja, men alltså, jag tror att generellt sett, tvång har aldrig löst såna här frågor. Alltså. Mm. Det fungerar inte på det sättet. Men där måste man öka incitamenten för frivillighet. Som sagt, Systembolaget inför redan idag. Ja, sista dagen på nyårsafton. Vi noterar det. Det är en bra idé. Kommer hårdare tag att lösa problemet med gängkriminaliteten? Nej. Ja. Rosanna får börja. Nej, alltså det som vi... ser nu, det här är ett resultat av åratal av nedskärningar, åratal av ökade klyftor i samhället. Det är det som vi ser när vi ser den här kriminaliteten som har blivit väldigt brutal. Och nu ser vi de politikerna som tävlar om att vi ska ha ännu hårdare tag, trots att vi faktiskt har haft straffskärpningar. Det är fler brott idag som är kriminaliserade. Det hjälper inte. Och så skär man dessutom ner. Vi har sett det i Göteborg bland annat hur man skär ner på förebyggande insatser. Man skär ner på områden där insatser behövs, där fattigdomen är väldigt stor. Så nu tycker jag att vi behöver tänka om, ställa om nu. Det kommer inte att hjälpa med mer repressivitet eller hårdare tag. Det kommer däremot att drabba oss alla. Därför den här hårdare bevakningen... Kan man tänka sig att man har två tankar samtidigt? Fast det är ju inte så. Idag har vi bara en tanke i huvudet och alla tävlar om att vara hårdast. Men det är ju bara en tanke. Det blir ju inte i verkligheten. Det är ju det som är det jobbiga med svensk politik nu. Att Morgan Johansson och alla möjliga pratar om hårdare tag, men det är ju inte det. Det sker inte i verkligheten. Ja, alltså, man har ju ett punktprogram. Nej, inte när det kommer till fakta. Alltså, titta på den här... jag tycker det som summerar 2021 är det här mordet. Polismannen Andreas Danman i Biskopsgården. Fruktansvärt tragiskt att visa våldsutvecklingen, men ytterligare en poäng är att han som utförde dådet, eller misstänkt för det, är 17 år och dömdes ganska nyligen för ett grovt mordförsök. Han var ändå ute och kunde begå mord. Ja, han är inte dömd för det. Nej, han är inte dömd för det, men det han är misstänkt. I Danmark, i Finland, i Norge hade han inte varit ute och inte kunnat mörda. Därför att tonåringar i Danmark och Finland döms till 10-åriga fängelsestraff när de begår grova brott. Och i Sverige så släpps de ut. Ja, men det du glömmer nu, det är att den här 17-åringens mamma länge också hade bett om hjälp. Men inte fick det. Ja, men det är också, det som är problemet. Vi har också ett personligt ansvar. Va? Man kan inte skylla på alla möjliga andra. Men vi måste få ett samhälle där man tar ansvar. Ansvar. Ja, men samhället tar ju inte ansvar. Det är det som är problemet. Ja, när en mamma inte längre klarar av och ber om hjälp. Jag behöver hjälp med mitt barn för att det kommer gå åt helvete här. Och inte får det. Det är det som är problemet. Vi har alldeles för få förebyggande insatser. Och det skrattas varje gång när man tar upp de här frågorna att de förebyggande insatserna behövs. För att man tycker att det är... Tycker du att det skrattas då? Ja, när man säger, fler fritidsgårdar eller? Ja, det behövs fler fritidsgårdar. Det behövs fler insatser. Om man tittar på Brås rapport som kom i år, som också är en intressant del av 2021, så visar det att socioekonomiska faktorer har ingen betydelse. Det är ålder och kön som drar ner när man ska jämföra brottsligheten. Så du menar att om man skär ner... Tiotals miljoner på ett område där det redan råder
stora problem. Men skolorna i förorten har dubbelt så mycket pengar som skolor i andra områden. Allt det här som du säger ska göras, det görs. Nej, det är det som är problemet. Vad säger du? Jag blev ju uppskickad på läktaren här ganska snabbt. Men jag tror att det är väldigt intressant att lyssna. Alltså, för att det här åskådliggör, som jag tycker, är det stora problemet. Inte bara i den här debatten, utan i svensk politik överhuvudtaget idag. Att vi låtsas om att någonting är... har så att säga uppstått under de senaste åren. Det här är en långvarig process av segregation och utanförskap som har uppstått i samhället som har lett fram till det här. Och jag läste, precis som många andra har gjort i år, Diamant Salihus, SVT-journalistens fantastiska bok Tills alla dör. Där finns ju det här problemet gestaltat och förklarat för alla som är nyfikna. Bortom så att säga de partipolitiska, ibland konstruerade motsättningarna. Det är självklart att båda de här åtgärderna behövs samtidigt. Men regeringen har ju infört till exempel straffskärpning för vad som... Ofta lägger man på lite grann på toppen, men domstolarna dömer alltid i botten på straffskalan. Så det har ingen praktisk betydelse. Utan politiker vill låta bra, men man läser den här boken där han skildrar de människor som faktiskt är inbegripna i den här brottsligheten på allvar. Tror du, om du läser den boken och sen tror att det skulle hjälpa med ett års hårdare fängelsestraff? Det fungerar inte. Det är inte det det handlar om. Vi har förstått de olika ståndpunkterna. Och vi konstaterar vi är snabba i pallet, att skjutningarna ju fortsätter och att antalet döda är de samma som de föregående åren. Ja, så är det. Vi ska hinna med regeringskrisen denna storm detta år. Vad säger ni? Ja, det är fantastiskt att vi har tre statsministeromröstningar ett år utan val. Det är ju ganska anmärkningsvärt. Men för mig så tycker jag det visar på att i en demokrati så behöver man regeringsalternativ som kan vinna majoriteter och därmed ha makten under en period. Och i en demokrati så kan då folket sen då utkräva ansvar och antingen välja om den majoriteten eller välja oppositionen. Och det försvåras nu när man håller på med januariavtal och hit och dit och olika uppgörelser, korridormygel. Jag skulle vilja ha tillbaka tydliga regeringsalternativ. Alltså vad allt det här exempellösa året i svensk politik har faktiskt lett fram till är ju till syvende och sist en kvinnlig svensk statsminister historiskt som dessutom skrämmer vettet ur borgerligheten nu, därför att de inser att Magdalena Andersson kommer att vinna människors förtroende. Hon därför har att, också det högsta förtroendet i undersökningarna. Och hon står för det som jag tror väldigt många människor längtar efter idag, nämligen ett ärligt försök att skapa konsensus inom politiken och skapa bredare lösningar och vara det som de som skriker högst ofta kallar då för den vuxna i rummet. Det är nog sant, men analysen ger också vid handen att hon kommer ju ändå inte kunna att regera ensam, sannolikt. Nej, men det är ju ett problem som Socialdemokraterna alltid löser genom att skjuta det framför sig. Och man kan lösa det också föra in i jämförelse med att Håkan Juholt fick ju ännu bättre smekmånad än vad Magdalena Andersson hittills har haft. Så att man ska ju sätta allt i perspektiv, tycker jag. Det kan man göra, men det förhindrar ju inte det faktum att många... De borgerliga partiledarna är livrädda för Magdalena Andersson. Så är det. Ja, det noterar man. Att det inte går så, att det är lite svajigt. Liksom. Vi vet ju inte ens om en del partier kommer att komma in. Liberalerna sitter ju rätt brunt till, kan man väl säga. Men Miljöpartiet absolut, är inte safe heller. Nej, men jag tror att Liberalerna har ju ändå legat under lite längre än vad Miljöpartiet ändå har gjort. Och Miljöpartiet kommer nu har man lämnat regeringen, man har ändå en chans till att bli kanske ett tydligare parti än vad man har varit drängt i regeringssamarbetet. Men kan inte det vara ett problem? För just det du säger är ju nödvändigt för Miljöpartiet. Det var ju bra för dem att hoppa av och få profilera sig. Men efter nästa val, och det är många som tycker också, åh vad skönt, Socialdemokraterna, nu slipper de Miljöpartiet, nu kan de regera på egna meriter och sådär. Men efter nästa val så kanske det ändå måste vara Socialdemokraterna och Miljöpartiet som regerar ihop. Och Vänsterpartiet skulle jag säga. Därför att Vänsterpartiet har nu under det här senaste året ändå visat på att vi kommer faktiskt inte att bara... Ni kan inte bara räkna med oss.
Och jag tror att det kommer ändå pressa fram att Magdalena Andersson måste ta hänsyn till det som händer här nu. Det är ju, var ska Annie Lööf ta vägen? Vi hamnar ju ofta i den frågan. Det måste ju ändå stå klart nu att den här breda mitten som de hela tiden har hänvisat till, den finns inte. Nej. Utan nej. Annie Lööf måste någonstans här välja, var ska hon gå? Ska hon gå till det brunblåa? Hela 2021 har ju ställt frågan. Ja. Men jag tycker det strategiskt är det viktigt det Vänsterpartiet gjorde i somras, att visa på att man kan inte räkna bort ett antal hundratusen röster i riksdagen. Utan nej, men alltså, det resulterade samtidigt i att Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna faktiskt gjorde gemensam sak, en misstroendeförklaring. Att det är helt någonting som man aldrig hade sett fram för sig förra nyårsdagen. Eller under detta unika politiska år. Ja, hörrni, spännande blir det. Och vi tackar så mycket för 2021.